Hallå där. Få bilar engagerar så mycket som Saab. En del är för, en del är emot, men de flesta har någon uppfattning. Och det gäller inte minst bilen vi testar idag, 900 som vi testar i olika utföranden med Christer Glenning. Han säger att den här bilen, 900, den känns gammal redan som ny. Han får själv förklara vad han menar med det. Men han säger också att ska du satsa på en 900 så satsa på en rejält begagnad bil. För där kan du fynda. Och som vanligt så varnar han för hårt körda turbomodeller som kan kosta skjortan att reparera. Och flera tittare har hört av sig till det här programmet när vi sänder det. Och säger att ska inte växellådan i en Saab hålla bilen ut? Ja, vi låter Glenning själv svara på det. Nu kör vi. Ja, en av de verkliga folkbilarna ska vi testa idag. Det handlar om Saab 900 som på 70-talet utvecklades ur 99-serien. Saab 900 har sett likadan ut i många, många år. Den ena av de här är en 80, den andra 83. Man vet nästan inte vilken som är vilken. Men många andra egenskaper är också lika genom åren, exempelvis de fina vägegenskaperna. Om man kör som här på asfalt eller som här på grus, ja det spelar egentligen ingen roll. Saaben uppför sig väldigt fint på vägen. Men den är också lika klumpig som alltid och fickparkerad, dålig bakåtsikt och trög styrning. Fast i inredningen är ju förstås ganska trivsam. Och instrumenteringen hör faktiskt till det bästa på marknaden. Och utrymmet i baksätet, ja, det får väl godkänt. Ja, 900 har genom året visat sig ha många både bra och dåliga sidor. 1983 så testade vi den här bilen, det är 8 år sedan det. Hur ser den ut idag? Jo, så här, det här är faktiskt samma bil. Ganska fräsch efter 8 år, trots en del skavanker. Det är här i framvagnen som den verkliga Saab-sjukan finns. Dels handlar det om glapp i framvagnen, som man säger. Det är då i första hand den undre spindelleden. Det är den som sitter här. Så här ser den ut när den är fräsch och ny. Den är det glapp i. Men det brukar också vara glapp i de yttre styrlederna. Och de sitter här på denna sidan. Bromsoken rostar fast. Det är nämligen en typ av så kallade glidande ok. Och det är en liten glidyta här som oket ska röra sig och klämma åt så här om skivan. Men den glidytan, den rostar ganska lätt i svensk klimat. Med lite fukt och saltslask och sådant så rostar den. Och då blir det som på den här och relativt tidigt får man alltså byta bromsok. Så här ser de nya oken ut när de är fräscha och fina, men dessvärre så är de inte fräscha så särskilt länge. Och har man otur med oken så kan man också få skador på skivan. Och då kan man alltså bara byta skivorna på båda sidorna fram. Allvarliga rostproblem i karossen, ja de är ganska sällsynta, men det går förstås åt en hel del delar för framvagn och bromssystem. Det handlar om 2 stycken yttre styrleder, 2 stycken undre spindelleder, bromsklossar både fram och bak samt ett par kompletta skivbromsok. Och har man otur så handlar det också om 2 stycken skivor fram, totalt kostar det 3194 plus arbetskostnad och moms. Ja, med de utgifterna kanske man måste ha en bra bankkontakt. Men annars är bilen ganska billig i varje fall att köpa. En sån här 83 kostar mellan 25 och 30 000. Fast reservdelspriserna är det förstås varning för. Motormännens riksförbunds prisundersökningar visar också det. Där hörs av 900 hemma på den dyrare halvan på 21 plats av 36 undersökta bilar. Samtliga av 900-modellerna kan man idag köra på 93-oktan i bensin. Det är inga som helst problem. En del modeller kan man till och med köra på ännu lägre oktantal. Ur miljösynpunkt så kan man väl därmed säga att Saab 900 överlever betydligt nyare konkurrenter som hamnar här på skroten medan Saaben får leva vidare. På den här karossteckningen så ser vi hur ovanligt stabilt konstruerad Saaben är. Det här är förresten en 900 Turbo. Inredningen är också bra ur säkerhetssynpunkt. Här syns skyddsbalken under instrumentbrädan. Startnyckeln är placerad på golvet. Det är visserligen bra ur säkerhetssynpunkt, men det är sämre att komma åt. Och de infällda nackskydden på stolarna är både säkra och mycket praktiska. I försäkringsbolaget Folksam säkerhetsundersökningar av bilars krockegenskaper så hör avgjort Saab till de säkrare. Faktiskt betydligt över genomsnittet. En mycket säker bil alltså. Framtiden ser väl inte särskilt ljus ut för Saab 900. I varje fall inte om vi tittar på någon av de nyare årgångarna.
Modellen är idag inte särskilt populär och den tappar väldigt mycket i pris. Dessutom så är reparationerna många gånger dyrare än man har räknat med och bilen känns ju minst sagt gammaldags. Så med den summeringen så kan det bara bli ett utslag, nämligen tummen ner. Men jag skulle vilja lägga in en liten brasklapp. Köp gärna 900 men utav lite äldre modell till verkligt lågpris. Det kan vara en chansning som går hem. Men de nyare, de kommer att tappa än mer i pris. Ja, få bilar väcker så mycket känslor bland dess ägare som just Saab. Så verkar det i varje fall av brevskörden vi har fått och vi ska svara på några av dem. Här skriver till exempel Christer Paulsson i Båstad. Varför testade ni en 7 år gammal Saab när ni testade Volvo? Var den bara 5? Det är orättvist. Ja, det var inte så särskilt orättvist. Förklaringen är mycket enkel. Det fanns inga Volvo 740-83. Så att därför blev det så. Per Ampferer i Järfälla funderar på att köpa en begagnad turbo men har hört att turbon brukar ta slut efter 6-7 000 mil. Ja, finns risk för det. De äldre turbobilarna hade problem med just turboaggregatet. Ska du köpa en sån så testa den mycket noga för annars så åker du på en reparation som kostar flera tusen att klara av. Vi har fått åtskilliga brev om Saabs växellådor, bland annat från Torsten Gustafsson i Västerås. Ska inte växellådan hålla bilen ut, undrar han. Åh, det kan man väl tycka. Särskilt när man är van vid japanska bilar idag som går väldigt, väldigt bra. Men Saab har haft krångel med växellådor i många år och fortfarande så finns det kvar. Så samma råd där som när det gäller turboaggregatet. Testa väldigt noga om du är begagnad köpare. Vi har också fått flera brev om spruckna topplock, bland annat från Lennart Erlandsson i Bromma. Är det också ett Saab-problem? Ja, kan vara det. Särskilt då bilar som får jobba hårt och alltså går varmt. Husvagnsdragare, bilar som körs i Alperna eller liknande. Går den varm så finns det risk att det blir sprickor i toppen. Det är två avgasventiler som sitter väldigt tätt och då måste man alltså montera ner topplocket och reparera och svetsa och det är dyrbart. Sista brevet. Jag tycker att ni i Trafikmagasinet flera gånger har varit onödigt kritiska mot Saab. Är Saab verkligen så dålig? Inte alls. Det är en alldeles utmärkt bil. Underbara vägegenskaper, mycket säker för åkande och framförallt billig att köpa som begagnad. Hallå där! Gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.